Jag står här nu med den naturfotografen Göran Gustafsson i Fyllidalen. En känd profil bland alla som besöker det här fantastiska naturområdet som vi har här i sydöstra Skåne. Kan du berätta lite speciellt om det här området och varför det är så unikt just? Ja, Fyllidalen är ju alltså en av Nordeuropas bästa fågellokaler när det gäller rovfåglar. Och den här tiden som vi har just nu, alltså vårvintern, så är det nog som allra bäst, tror jag, när det gäller rovfåglarna och örnarna. Därför att det häckar ju örn här i dalen, både kungsörn och havsörn i närheten. Men på vintern så kommer ner extra örnar från svenska ostkusten. Det fryser ju till i skärgården och havsörnarna drar sig neråt på vintern. Och även då kungsörn från norra Sverige, ungfåglar, kommer ner hit och övervintrar i dalen. Och varför kommer de hit? Jo, dels kanske det är mera vilt och det är mindre snö på vintern här. Och lite bättre klimat, men egentligen tror jag också att topografin, alltså landskapets former här, gör att de drar sig hit. För att på de här sluttingarna i dalen så hittar de, oavsett vad det är för vind, så hittar de uppvindar. Och uppvindar vill de ha för att kunna flyga, glida utan att anstränga sig. Och är det då vinter och kallt så behöver de all energin till att hålla värmen och överleva. Ja, det är ju väldigt intressant. Men vad har vi mer för typiska djur som man kan se här i dalen och i området? Ja, det är ju en dal med en otrolig variation alltså i naturtyper här och biotoper. Och, det här finns ju skogar, lövskogar av olika sort. Här finns alekärr. Här finns väldigt mycket buskrika betesmarker där mycket småfåglar häckar och så att här finns ju otroligt mycket insekter, fåglar, däggdjur och vad kan man se här? Insekterna är väl inte så lätt att se alla gånger, utan det är väl mer för specialister som ser insekter och tittar på det. Men utav djuren så är det ju klövdjuren förstås, alltså dovhjort, kronhjort, rådjur som har fina möjligheter att vistas här och överleva. Och dovhjorten är väl lite väl många utav dem nu, för stora flockar och liksom svårt att hålla efter stammen. Kronhjorten håller väl egentligen stammen rätt så bra och de avskjutningar som finns också. Och den har väl spridit sig kanske lite de sista 15-20 åren, så att vi har mer i Fyllidalen södra del nu än vi hade förr. Och sen det är då rådjuren som, det är ju skapligt med rådjur, men det varierar lite med stammarna. Det kan ju vara vintrarna som tar lite hårt på dem också. Hur har du med vildsvinnen då? Det är ju ett stort samtalsämne över hela Sverige och speciellt i skolan, vet jag. Ja, det har ju varit debatt nu om hur man ska utfodra dem på vintern och så, eller om man inte ska göra det. Det är klart det är stora stammar av vildsvin och många lantbrukare klagar ju bittert på det här, för de förstör ju skördar och förstör trädgårdar ibland när de går in. Men de är svåra att jaga och det är svårt att få ner stammarna. Och den här vinterfodringen, det är klart att den bidrar ju säkert till att de håller stammarna uppe. Ett förbud mot vinterutfodring skulle vara att stammen skulle regleras automatiskt, även om det kanske inte är så humant att göra det på det viset. Men en hård vinter klart tar ner vildsvinsstammarna en del. Dalen här som, vi ser väl inte så mycket av det precis här, men den sträcker sig ungefär 2 mil från Högesta här i söder upp mot Sjöbo. Och den har inte bildats för att ån som går här ute, att den rinner här, utan den har bildats i slutet av istiden för 10 000 år sedan när en issjö dämdes upp här i södra Fyllidalen området. Och sen i och med att den fylldes på mer och mer när isen smalt så brast den och vattnet forsade ut norrut här genom Fyllidalen, eller Fyllidalen bildades av det vatten som forsade ut.
Ja, det är ju väldigt intressant. Men jag förstår ju, det är ju väldigt känt och välbesökt område. Som jag förstår så har ju väldigt mycket danska ornitologer som kommer hit för att skåda fågel också här i området. Ja, det har ju länge varit så att det är ofta mer danskar än svenskar här egentligen på helger speciellt. Och sen bron kom till då, Öresundsbron, så tar de ju sig hit på mindre än en timme från Köpenhamn i bil. Och de älskar ju det här landskapet. Det är klart, alltså bor man på Själland så har man ju inte så mycket skogsområden eller områden som Fyledalen. Och det har inte funnits några kungsörnar och inte direkt havsörnar eller i Danmark. Och glader och sånt här. Så att det är klart de är glada att komma hit. Och vi är glada att vi har dem här. Ja, självklart. Men för jag känner ju till att för något år sedan så var det ju stora diskussioner om man skulle dra om den gamla järnvägen som har gått genom Fyledalen. Men då vet jag att till och med att Danska Naturföreningen gjorde ju stora protestlistor som skrevs på och skickades över till Sverige. Stämmer det? Det stämmer att de var inblandade i det och i den här kampen mot att förlägga järnvägen till Fyledalen. Och alltså järnvägen som kallas för Sillabanan, den byggdes ju slutet på 1800-talet. Och då drogs den ju direkt från Malmö till Simrishamn via då Staffanstorp på Dalby och Veberöd och så vidare. Så den gick ju här och den var bland annat då den snabbaste vägen för köpenhamnarna och danskarna att ta sig till Bornholm. För de tog färjan till Malmö, sen åkte de det här tåget där vissa då tåg inte stannade någonstans förrän de kom till Simrishamn. Direkt till Simrishamn och så tog de färjan från Simrishamn till Allinge. Och det gick kanske på omkring tre timmar någonting. Istället för att åka färjan från Rönne till Köpenhamn så kanske togs 7 timmar. Ja, klart intressant. Mm. Ja, vi står ju här nu då, i mitten på februari 2017. Fantastisk vårvinterdag och jag ser ju att kamerorna är laddade och klara. Och vad hoppas vi verkligen ska komma här nu då, när vi står här och har det skönt i solen? Ja, så vi har det skönt va? Och det är inte den bästa dagen för att det ska komma någonting stort här idag. Därför att de här vindarna jag pratar om som gör att det blir uppvindar på sluttningarna, de saknas idag. Men det som kommer så här års, det är ju kungsörn som är ute och jagar. Från de par som häckar här och kanske från unga från Norrland som är nere här nu. Men de gamla örnarna går ju nu in i häckningsperioden. Och de är inte kvar här ifall de häckar i någon annan del av landet utan de ger sig iväg. Och så är det havsörnar. Det har vi ju häckande runt omkring här också. Och havsörn, unga eller gamla, och kungsörnar och glador naturligtvis som är Tommelillas kommunfågel. Och vråkar och pilgrimsfalkar och duvhökar och sparvhökar, ja. Då väntar vi på det mesta ska hända här idag. Och kanske en liten uggla. Ja, men nu får vi tacka så hemskt mycket och tacka Göran för den här fantastiska upplysningen vi har fått om Fyledalen, det här vackra naturområdet.